Uppgift nummer 5. Bestäm koordinaterna för extrempunkterna. Har vi y lika med x upphöjt till 3, så tar vi 3x addera med 5. Det var inte så bra där. Så tar jag med 3x där. Ser jag? Ja. Så har vi y prim är lika med 3x upphöjt till 2, så tar jag med 3. Så ska vi 3x upphöjt till 2, så tar jag med 3 är lika med 0. Så om vi dividerar båda led med 3, eller alla termer med 3, så har vi x upphöjt till 2 minus 1 är lika med 0. Adderar vi båda led med 1, så får vi x upphöjt till 2 är lika med 1. Tar vi roten ur, så har vi x är lika med positiv negativ 1. Och en av dem är extrempunkt, maximipunkt eller extrem. Vad säger jag? Maximipunkt eller minimipunkt. Båda är extrem. X-värde till extrempunkter. Ska vi titta nu då? Så har vi ibis är lika med 6x. Så har vi 6x. Vad gör jag? 6x där. I bis 1 så har vi 6 multiplicerar med 1, det är större än 0. Det betyder från liten till stor. Det är det minimi. I bis negativ 1 är mindre än 0, därför det är negativ. Från stor till liten. Så har vi nu i av 1. Så har vi 1 minus 3 plus 5 är lika med 3. I av negativ 1 så har vi 1 minus 3 multiplicerar med negativ 1 plus 5. Så det är 9. Så har vi minimipunkt. Då har vi 1 och 3. Och då har vi maximipunkt. Vi har negativ 9.